Nästa instinkt eller psykosydemorfism är misericordia. Och då har vi kommit till gratumsfären. Misericordia betyder medlidande och syftar på ett fokus på empati, tröst och mänskligt lidande. Vilket inkluderar en högkänslighet, särskilt mot vulgaritet, och ett krav på kärlek. Jag har gett misericordia det alternativa namnet sensitivum, som betyder just känslig. Misericordia är den mest känsliga och pjoskiga psykosydemorfismen, vilket är anslutet med deras fokus på empati och energi för medlidande, uppmärksamma människors brister med omtanke och protest mot okänslighet. Så det är det centrala som jag ser det för misericordia-energin. Att ge mänsklighetens organism en funktion som försäkrar medlidande, sorgearbete och öppna människors hjärtan. Bakom detta intresse finns även en drift eller önskan om att upprätthålla problematisering. Att föra sin omgivning till en nivå där alla har problem så att alla behöver mer tröst och medlidande. Som om de tror att andra innerst inne gillar att gråta ut och att uttrycka sina brister precis som de själva. Vilket gör dem mer intresserade i problem, brister och att sabotera en glädje och nöjen. På vilket sätt denna problemintensitet och behov av empati uttrycker sig beror på konfigureringen. Den konfigurering som är minst intensiv eller problemorienterad är den med fiduciam och meritum sekundärt. Misericordia har följande två svagheter. Den första svagheten är att dess energi för problematisering och empati kommer på bekostnad av njutningskapacitet. Misericordia-individer betraktar problemlösningar som ytliga, är de mest pjoskiga och pryda och har väldigt lite kapacitet för nöjen eller njutning. Till skillnad från visdomstyperna i sapientiamsfären som oftast vill undvika problem, vill misericordia-individer öka problem och tröstbehov, vilket utgör en stor del av relationsproblemen i samhället. Misericordia är den mest mobbade människotypen i skolor på grund av deras behov av problemintensitet, sabotering, självsabotering och protest mot okänslighet. Den andra svagheten är att deras krav och behov av sabotering stöds av diverse fysiska brister som ger upphov till en onöjdhet med sig själva. Misericordia tillhör den socialt extraverta sfären som vill stå på scen, ha uppmärksamhet, är dragen till sociala trender, behöver yttre erkännande och blir lätt dragen till ikoner de vill efterapa. Men de saknar ofta fysisk skönhet och talanger många andra typer har, vilket gör dem frustrerade med sig själva i sin oförmåga att leva upp till sina ideal. Detta självhat tillsammans med fientligheten mot andra som de finner vulgära, okänsliga eller ytligt problemfria gör att misericordia-individer kan bli de mest hatfulla, dömande och långvarigt hämndlystna människorna. Inte helt olikt magnitudinem-individer då de även drar på sig en stark offerroll, den starkaste offerrollen. Men de kan också ta livet av sig eller tillfoga sig själva skada på olika sätt och är vanliga på mentalsjukhus. De behöver tillåta sig själva tillfredsställelser och nöjen, odla självkärlek och självempati, frigöra sig från sina behov av problemintensitet, minska sina olika krav och upphöra med sin offerroll. En kärlek till psykologiska problem och lidande leder dock till mer djup och substans, något nästan ingen annan människotyp förser arten med förutom abstraktum. Ingen annan typ kan öppna människors hjärtan, röra människor till tårar och inspirera medlidande lika mycket som en misericordia. Så de kan vara rätt kraftfulla inom konst, teater, musik, film, litteratur och poesi. Eftersom det är en feminin typ som är vanligare bland kvinnor skulle jag vilja börja med kvinnliga exempel. Men tyvärr är kvinnor inte lika kända som män, så jag tror jag får utgå mer från manliga exempel i alla fall. Misericordia-individer känner sig lika underlägsna som abstraktum, om inte mer. Men är mer synlig i världen på grund av mer begär och energi. De har ofta ett moget, övermoget eller till och med ålderdomligt utseende som saknar fysisk skönhet. Patti Smith är ett exempel. When we perform Radio Ethiopia, I play guitar. I don't know how to play guitar, but I just get in a perfect rhythm and I play. I don't care. And the people are allowed to do as they wish. If it's a really good show,
there's like 1,000, 10,000, 50,000 people, 50,000 minds, 50,000 subconsciousnesses that I can dip into. Att besitta fysisk skönhet verkar heller inte alltid intressera dem särskilt mycket, eftersom skönhet är associerat med ytlighet, nöjen och glädje, något de snarare verkar vilja förstöra. Därmed passar de bra in i den moderna konstvärlden med dess tabu mot skönhet och nöjen. Något som kan förbrylla en del konstelever, som i filmen Art School Confidential. I like flowers drawing. Yeah, me too. It seems like she's trying to do something more than just draw herself. It's really more about the process of drawing. All right. It looks like a lame Cy Twombly imitation to me. It looks like she did it in about 2 minutes. That is such bullshit. Just because her drawing isn't perfect, you act like it's automatically bad. At least it has humanity. Yeah, totally. Jerome, your drawing looks like it was done by a machine. Whereas flowers is full of playfulness and yeah, like humanity. What's so great about humanity? Humans are a bunch of jerks. I hope a plague wipes out the whole species. What is your problem? Jesus Christ, Jerome! Okay, that's enough. Listen, this is a... Hey, you guys have to come to my opening tonight. You were really an asshole in class today. Misericordia är utan tvekan en av anledningarna till varför den moderna konstvärlden ser ut som den gör. Många kända konstnärer har varit Misericordia-individer, såsom Vincent van Gogh och Edvard Munch. Båda med en kärlek för lidande och sjukdom framför nöjen. Idén om den lidande konstnären har sitt ursprung i Misericordia-individer. Och de Misericordia-individer som söker lidande mest är de med corpus sekundärt, då detta ökar deras självnedvärderande, självsaboterande och överkänsliga tendenser. Några exempel är konstnären Anna Odell, Henrik Berggren, Marcel Proust, Ingmar Bergman, Kai Pollak, Kurt Cobain, Chris White och diverse YouTubers. I was gonna cry. Oh my god, I was gonna cry because my teacher told me my painting was like underdeveloped. And like, was so upset about that. I was so mad at him. So mad at him. Oh my god, what an ass. Like, he's like, it's too abstract. And I was like, well, like, that's me. Like, you don't get me, you know? Vi satt oss på trappan och grät. Jag grät i alla fall lite grann. Och jag vet inte om de gjorde det, för jag hörde ingenting över mitt eget snyftande. Men jag vände mig mot Storm och sa, jag vill inte vara trans, det är inte kul. Och jag har inte valt att vara trans för att det är kul, för man väljer inte att vara HBTQ. Men jag känner bara... Det finns ärligt talat folk som tror att man väljer att vara HBTQ. Och då undrar jag bara varför i helvete man skulle välja att tillhöra en grupp som är så förtryckt. Varför man skulle välja att vara med i ett community som är så jävla utsatt. Vi blir mördade, misshandlade, hotade, diskriminerade, kränkta. Varför skulle man välja att utsätta sig själv för det? Folk har bland annat skrikit saker efter mig på stan. Och inte ofta, men när det väl händer så inser jag hur liksom verkligt liksom hatet är. Would you say you're good in relationships? Not great. Okay. I've been dumped by pretty much every girl I've ever been out with. Interesting. Have you ever had an actual job? The answer is no. What do you look for in a woman? Just a long and fulfilling relationship for the rest of my life. Okay. And you think this is a good way of doing it? You think making a film and going on a lot of dates with people is a good way of doing it? Yes. I just hooked you up with a really sweet, nice girl. And you blew it. You absolutely blew it. I didn't... Why do you have to come on so full on? I booked out this hotel room, I borrowed the money from my mum, and you came over, and
you know, the idea was it was going to be some sort of really sexy night. It was totally confusing to me, and it still is, as to why I couldn't, you know, get an erection. I've had maybe 4 girlfriends since you, and I've not really had sex with any of them because my penis isn't working properly. I'm basically useless as a man. I mean, this last girlfriend, without going to the exact specifics of it, the way that we would have sex, that was almost as if she was, you know, as if I was a woman. To be honest, I can barely masturbate anymore. No, you can't. You actually been serious, to be honest with you, my man. Yes. You must be gay or something. You must be gay. Anti-attityd som jag har haft till de flesta och de flesta. Som har varit ett stort problem för mig, men som också varit källa till mycket kraft och kreativitet och så. Men mest negativt. Om man förväntar sig att bli illa bemött av världen i allt så blir man det också på grund av hur man själv agerar. Så det är en ond cirkel det där. Jag delade ut GP ett tag på söndagsmorgonar. Ja, det är nog något av det hemskaste jag har gjort. Alltså. Varje morgon jag fick gå upp jättetidigt klockan 5 på morgonen. When I get up in front of a TV camera, I don't know who I'm gonna be, and I don't know if I can be what they expect me to be, you know? Just be yourself. När man tittar på TV så vill man gärna vara med själv liksom. Och man tycker att man vill tränga sig in i TVn. Nu kommer jag fan komma in där och göra upp med dem. Sopa mattan med människor. Om de har abstraktum sekundär kan de bli lika energilösa och passiva som abstraktum, men kan fortfarande sabotera för andra och är mer asexuella. Faktum är att fenomenet asexualitet och svårigheter med att njuta kring sex är väldigt mycket relaterat till misericordia-individer och deras instinkt för renhet och tröst. De vill ha kärlek och tröst, men ofta inte sex och njutning, för sex är både för vulgärt för dem och samtidigt något som förhindrar deras behov av lidande, problem och självsabotering. De vänder hellre sex till en form av våldtäkt, något som de hävdar bara mannen har nöje av. Som i moderna radikalfeministiska kretsar där misericordia är en av de vanligaste typerna. Ett exempel är bloggerskan Fanny Åström som efter ett tag valde att bli lesbisk. Misericordia är den människotyp som verkar bestå av flest homosexuella och hbtq-personer, vilket kan vara anslutet med deras funktion att kunna inneha starkast medlidande och empati för avvikelser. Även om homosexualitet förekommer hos alla typer, verkar det vara vanligare hos gratumtyper överlag. Misericordia-män identifierar även ofta mer med kvinnor, men inte alltid. Vinterbadning. Varför är det så viktigt att vara maskulin? Ja, men det är det när man är så lidt maskulin som jag är. Va? Om jag bara hade varit normal maskulin så hade det inte varit viktigt. Men det är det när jag är så där. Jag är mer kvinna än män. Måste det vara smärtsamt att göra en bra film? Ja, det tror jag faktiskt. Alla barnen där, de har ju fått smisk i hela deras uppfostran, va? Bara inte jag. Och det är ju jag som vill ha smisk. Det är ju det. Så vad hände med dig då? Alltså... Ja, men jag var bara en lille følsom en. Det var synd om mig. Fattar du det? Publiken ska ha lite stryk, va? Så det ska inte vara för roligt. Filmskaparen Lars von Trier är ett intressant exempel på grund av hans intresse i sex och pornografi, något som är ovanligt för en misericordia-individ. Jag var bara intresserad i penetration. Idén var att vi skulle få kvinnor att göra
porrfilm for kvinder, ikke? Fordi at det er jo, og der havde jeg håbet, at det ligesom ville blive nogle ting andet, men det blev så der ikke rigtig noget andet. Plus at der er jo ikke nogen rigtig, der er jo, de der regissører, de er jo for fine. For fina for at gøre porr, va? Ja, sex kunne være sjov, fordi sex er, det är svårt att göra. Men den som har sett Nymphomaniac kan lätt se att filmens fokus på melankoli och lidande är misericordemiskt. En slags kärlek till sjukdom och sjuklighet. Masochism genom sex istället för nöje, som när Chris White besöker en dominatrix i sin film A Complete History of My Sexual Failures. De kan gå långt för att folk ska tycka synd om dem. I need to have sex with someone. Is it possible that we could have sex? I'm just trying to find someone who will have sex with me. Oh my god, oh my god, oh my god. I'm just trying to have sex with them. Har behov av att göra sig själva till åtlöje och samtidigt få uppmärksamhet. En längtan efter tårar, en vilja till melankoli. Misericordia-individer är inte nymfomaner, så att använda Charlotte Gainsbourg i rollen som nymfoman känns fel. Masochisten skulle varit en bättre titel för filmen än Nymphomaniac. En sak, Kaj, som är fantastiskt med det är det. Så kommer det. Så här bra kan man inte ostraffat må. Och så backar man ner och la sig på en lägre nivå. 自分が作ったアニメは好きですか？まあ好きといえば好きですけど、結構嫌いなところもあります。嫌いなところはどんなところですか？自分が出てるところ。En av mina favoritfilmskapare bland Misericordia-individer är Hideaki Anno, känd för den kritiskt framgångsrika animserien Neon Genesis Evangelion, som både blev ett globalt fenomen och genererade nationell diskussion i Japan. あまり自分が好きになれないとなりますよね。だからよく言われるのは自分が好きじゃない人っていうのは自分の理想が高いからだっていうのもよく言われるんですけど、なんかそれはそういう苦しみっていうのを分かってない人だと思いますよ。安野さんもおかずを全部戻してしまった。肉や魚を一切食べないのだ。小学校の時もおかず食べなかったの？パンと牛乳だけですよ、食ってたの。僕は給食は普通でしかなかったんで、子供が本気で死んでも食わんと思いますね。これ食わないと殺すと言われた時には、じゃあ死んだ方がいいと本気で思ってました。肉や魚を食うぐらいなら死んだ方がいい。好きなものに対する興味と嫌いなものに対する興味のなさが激しかったと思いますよ。大学時代はウルトラマンのパロディ映画を自主制作。自らウルトラマンを演じ、街のセットをじゃんじゃん壊して爆発させた。アニメーターとして自分が上手い方だっていうのは全然知らなかったです。分かんなかったですね。これぐらい誰でも描けるだろうというのは、もっと描ける人いっぱいいるだろうというのがありましたけどね。大学クビになっちゃったんで、働かざるを得なくなってですね、無理だろうと思ってたナウシカのアニメーターとしての参加ができたんですね。表現というのは基本的に欠落したものを埋めていく作業だという、それを人に伝えるための努力、自分をまともにしようとする努力、とにかくまともな手段で他人と関われない人たちがちょっとうがったことをしてなんとか自分と他人との間を保っている、それが表現というものだと思います。少なくとも僕はそうですね。アニメや映画をやることによって人と関わり続けることができる。I Anno ser vi självföraktet och känsligheten som löser igenom i hans självporträtt Shinji Ikari, och han har definitivt abstraktum sekundärt. よく寝るっていうのは僕もよく寝るって言います。でどれぐらい寝るかというと、同じアパートが火事でも起きなかったんですね。で10時ぐらいに起きて外出たら水浸しで、わすごい大雨降ったんじゃと思ってこっち見たら焦げちゃった。
Eftersom han sagt att Shinji, Rei och Asuka representerar olika aspekter av han själv, började jag undra om Shinji uttryckte hans misericordia-tendenser medan Rei uttryckte abstraktum inuti och Asuka uttryckte meritum. Men jag ser inte att Anno har meritum sekundärt, så Asuka är förmodligen en reflektion av misericordias inre aggressivitet och dolda begär att vara överlägsen. Framgången med Evangelion var att han lyckades röra upp människors känslor och få dem att konfrontera depression utan att förse dem med för mycket eskapistiskt lättsamt nöje. Han var själv deprimerad, ville dra animfans ur deras verklighetsflykt och ge dem något som tacklar verkligheten och att leva bland andra. Serien lämnade ett stort intryck på mig när jag var tonåring och själv hade problem med relationer och ville fly bort från verkligheten. Det är inte ett helt lyckat verk, men att den öppnade diskussion och förändrade japansk anime-industri, likt hur 2001 ett rymdäventyr förändrade filmindustrin, är ett stort åstadkommande. Misericordia-individer kan vara dragna till andlighet eller religiositet då de är intresserade i renhet och är i allmänhet inte glädjespridare bortom den empatiska förmågan. Deras behov av renhet och undvikande av världslig vulgaritet kan dock nå patologiska proportioner, som med filosofen Otto Weininger som ansåg att skönhet och sex var en omöjlig kombination, att kärlek kräver avstånd för att bevaras, att den måste förkasta verkligheten för att kunna föreställa sig något mer älskvärt, att det inte finns andlighet i det fysiska, vare sig i njutning eller i att föröka arten, och att en riktig man söker fläckfri renhet och plågas över att inte finna det inom sig själv. Han nedvärderade kvinnor för att de inte sökte renhet, kyskhet och moral i män och tog tidigt livet av sig i samma hus där Beethoven, som han beundrade, hade dött. Misericordia kan i sitt självförakt och beredskap att ta anstöt vara lika humorlös som abstraktum, om inte mer. Så det är även ovanligt att misericordia-individer blir komiker. Men ibland händer det, som med Kerstin Granlund i Galenskaparna. Men på dagen blir det ljusare. Kerstin Granlund har dock inte corpus eller abstraktum sekundärt, men förmodligen meritum och fiduciam. Meritum sekundärt gör en misericordia mer stoisk, likt masochistiska religionsutövare och medeltida helgon som plågade sig själva i enslighet utan att klaga. Ett exempel är Christopher Thomas Knight, kallad North Pound Hermit, som levde ensam i 27 år i skogsmarker utan kontakt med människor. Han tände aldrig eld på natten utan överlevde kylan genom att vakna upp och röra sig runt i lägret. Han tog kalla bad med en tvättsvamp. Denna stoiskhet gör det möjligt för dem att fokusera mer empati och altruism mot andra än egna tröstbehov. Några andra exempel är Vincent van Gogh, författaren Lev Tolstoj, T.E. Lawrence av Arabien, kompositören Sergej Rachmaninov och skådespelaren Sir Alec Guinness. Även Sveriges nuvarande statsminister Stefan Löfven är ett exempel. Det är därmed inte helt ovanligt att en misericordia går med i politik och antar en ledarroll. Särskilt om de har meritum sekundärt som gör att de kräver mer av sig själva och antar mer altruistiska värderingar. Dessa stoiska och altruistiska tendenser gör att de kan likna corpusindivider. Men misericordia är mer obekväm kring nöjen. Det är möjligt att den svenska poeten Dan Andersson också hade meritum sekundärt eftersom han ofta skrev om de fattiga och utsatta. Med excitium sekundärt blir dock misericordia-individer mindre pryda, mer arroganta och mer intresserade i skönhet. Det betyder inte att de är mindre pjoskiga då de fortfarande är högkänsliga och lättfrustrerade. Men de kan ha ett större intresse i vulgaritet och perversitet än andra misericordia-individer. Som italienske horrorfilmregissören Mario Bava som inspirerat både slasherfilmer som Fredagen den 13 och rockbandet Black Sabbath. Eller artister som Nick Cave, Ville Valo, David Bowie, Björk och Marilyn Manson. Excitium sekundärt inte bara ger misericordia-individer ett behov av skönhet, men kan även ge dem mer fysisk skönhet och minska den ålderdomliga kvaliteten. De har oftare ett större hat mot andra än självförakt.
Lars von Trier kallade Björk för en elak satmara som hotade att lämna produktionen så att han skulle gå i konkurs. Ja, Björk, ja. Men hon är ingen kvinna. Hon är ingen kvinna. Vad är hon då? Ja, hon är sådan en lille trold. Hon är ikke sådan... Ja, det havde jeg, men samtidig så havde vi også et ret godt arbejdsfællesskab, ikke? Men det er rigtigt, ja, vi bruger det som ind i helvede. Men varför gjorde ni det då? Ja, men det gjorde vi, fordi at hun var en elak bitch for fan. Hun forsøgte jo at nedlægge filmen fra første dagen, og så sagde hun, at nu kommer jeg at gå, og då kommer du at gå bankrupt. Det är ju som en ingångsreplik som det är lite provocerande. Excitium ökar även deras begärsug, vilket kan göra dem till de mest avundsjuka människotyperna. Som till exempel Elliot Rodger, vars avundsjuka mot andra som hade flickvänner fick honom att mörda. Han följer mönstret med att ha varit mobbad i skolan, började gråta första gången han såg porrfilm på grund av överkänslighet och uppvisar en tillgjordhet och överdriven sofistikering i sin hämndvideo. You girls have never been attracted to me. I don't know why you girls aren't attracted to me, but I will punish you all for it. It's an injustice, a crime, because I don't know what you don't see in me. I'm the perfect guy. And yet you throw yourselves at all these obnoxious men, instead of me, the supreme gentleman. I will punish all of you for it. You will finally see that I am, in truth, the superior one. The true alpha male. Yes. After I've annihilated every single girl in the sorority house, I'll take to the streets of Isla Vista and slay every single person I see there. I hate all of you. Humanity is a disgusting, wretched, depraved species. If I had it in my power, I would stop at nothing to reduce every single one of you to mountains of skulls and rivers of blood. Misericordia-individer är näst mest vanlig bland skolskjutare och mördande rättvisekrigare efter magnitudinen. Som Adam Lanza, som i sin pjoskighet tvättade sina händer och bytte sockar 20 gånger per dag. Vägrade röra ett handtag med sina bara händer. Vägrade ha en julgran i huset. Hade ofta gråtanfall och låste in sig på sitt rum i flera timmar. Och åt inte sin mat såvida den inte var arrangerad på ett särskilt sätt på tallriken. Ett annat exempel är Kevin Loeb som mördade YouTube-sångerskan han var förälskad i. Han var överkänslig mot ljus, blev vegetarian och försökte förändra sitt utseende kosmetiskt. Bland annat genom en hårtransplantation och laserbehandling för ögonen för att imponera och bli hennes pojkvän. Jag är dock inte säker på om alla dessa hade excitium sekundärt. De två senare kan ha haft corpus sekundärt. Mördaren Luca Magnotta är mer någon jag skulle tillskriva excitium sekundärt. Curious about your hair color. What is that natural? No, actually, I just got to highlight it, change things up a bit, yeah. All right, a little bit greeny. I know that when Exempel på kvinnor med excitium sekundärt är Wally Myers, skådespelerskan Gracie Zabriskie, youtubern Freja Lindberg och, kanske mest ökänd, radikalfeministen Valerie Solanas som skrev Skummanifestet, där den excitiumiska demoleringstendensen är riktad främst mot män. Även hon fick diagnosen schizofren paranoia, vilket verkar vara psykiatrikers favoritdiagnos. Men det är sant att Misericordia kan vara nästan lika paranoida som magnitudinen. Skillnaden är att Misericordias paranoia främst är personlig och relationell, medan magnitudinens paranoia även är global och mer vidskeplig. Lite grann skillnaden mellan feminin och maskulin paranoia. Som jag sagt tidigare kan Misericordia-individer bli de mest hatfulla och hämndlystna av människor. Och det mest kända exemplet i historien är Adolf Hitler, som efter att ha smädats hårt av sin tyranniske far utvecklade en destruktiv personlighet där varje samtal, oavsett hur oviktig, verkade visa att han var fylld med ett omåttligt hat där nästan vad som helst kunde tända hans vrede och hysteri.
I sin psykologiska analys av Adolf Hitler för den amerikanska underrättelsetjänsten under kriget skrev Henry Murray att Hitler fejkade lungproblem för att hoppa av skolan, hade låg frustrationstålighet, fick hysteriska utbrott och var petig kring maten. En del information sa att han verkade oförmögen att ha normala sexuella relationer. Hans empati kan dock ses i hans vegetarianism och bekymmer kring djurs rättigheter. Det råder dock inga tvivel i mina ögon att kombinationen av Excitium och Misericordia utgör en högst ostabil och explosiv blandning. Hitlers bok Mein Kampf kan dock förvirra folk med dess magnitudinem-retorik. Men det finns en del bevis för att den var skriven av Rudolf Hess som Hitler delade cell med i fängelset. Hitler fick uttryck för sin lidelse och att röra upp massorna i sina passionerade tal. Und habe mich dann durch Fleiß, durch Lernen und ich kann sagen durch Hungern langsam emporgearbeitet. Sie reden nicht von den Zehntausenden, die Jahr für Jahr den Gashahn aufdrehen, nicht weil es ihnen zu gut geht. Die Überzeugung, dass eben doch dann einmal die Stunde kommt, in der die Millionen, die uns heute verfluchen, hinter uns stehen und mit uns begrüßen werden dann das gemeinsam geschaffene, wiedererkämpfte, wiedererworbene neue deutsche Reich der Größe und der Ehre und der Kraft und der Herrlichkeit. Har de rösten för det kan de kasta ut sig mycket gift och hat och intensitet. Du säger inte ett ord till! Du är äckliga jävla rasist! Äcklig är vad fan du är! Börjar du utsätta oss för grejer alltså? Hör du inte vad du säger eller? Ja men ja, det är klart vi hör. Om det stör dig så mycket kan du gå härifrån! Vad ska jag gå för? För att du kan stör dig på oss! Om ni hade stört oss på dig så hade vi gått härifrån, men vi stör oss inte på dig. Så du kan gå härifrån om du tycker så, din äckliga jävla rasist! Nu är det du som stör dig, eller hur? Jag stör dig för att du är rasist, för du säger till henne att hon är äcklig mörkhyad. Därför sa jag ifrån. Det var exakt vad du fucking sa! Det var exakt vad du fucking sa! Det sa jag inte! Du sa det äckliga mörkhyad. Varför ska du ta upp vad hon har för hudfärg? Är hennes hudfärg relevant i det här? Är hennes hudfärg relevant? Visst, är hennes hudfärg relevant i det här? Är hennes hudfärg relevant? Nej, det var inte det jag sa. Men ta inte upp hennes hudfärg då! Det här är det första du borde ha gjort! I diskussioner! Andra manliga exempel är Richard Wagner och Claude Debussy. De har ofta ett jag hatar dig-ansikte med noterbara ögonbryn, men inte alltid. Ett exempel på undantaget är youtubern Carl Fredrik Alexander Rask, som jag ändå tror har Excitium sekundärt då han dras till extra intensitet och är mindre pjoskig. Ni trodde igår att min kanal är död och jag har förklarat för er att det är den inte! Sen ska jag prata om saker som jag stör mig så in i helvete på. Jag ligger i sängen, det är sommarmorgon, jag vaknar, jag hör fåglarna kvittra, solen lyser och det är allmänt jävla fruktansvärt. Ni vet att jag inte gillar sånt där. Och så om det inte vore nog med solsken och värme och ljus och helvete så hör jag i örat en liten jävla flugjävel som sätter sig någonstans. Han sätter sig på armen. Smackar till han hinner lyfta och dra. Tack så mycket! Och mitt första jobb, jag var dagisfröken på ett dagis här i Trosa. Det var mitt första jobb. Kort efter det startade jag min klädbutik. Med sina tatueringar påminner han om Excitium-individer. Men det är hans fokus på kärlek som avslöjar att han är en Misericordia. Hörrni, jag älskar er allihopa. Känns det inte skönt? Ta hand om varandra så ses vi antagligen imorgon. Blandningen av Misericordia och Excitium är förmodligen varför personer som Freja känner sig könsneutrala. Som en ovanlig blandning av feminint och maskulint. Både rå intensitet och fixering vid kärlek och omtanke.
Jag heter Freja Lindeberg, mitt pronomen är hen. Jag är jävligt queer, jävligt redo för YouTube. Jag är även fotograf, queer och transaktivist. Mitt huvud är highlightat. Jag är redo. Let's go. Jag pratar om och tar bilder på personer och saker som jag anser måste få mer utrymme, måste få mer uppmärksamhet och representation. Representation är livsviktigt. Det räddar liv. Att se sig själv och uppleva sig själv representerad är det som ges utrymme, är det som får synas, höras och det som tillåts att finnas. Det är livsviktigt, för det är en bekräftelse på att jag finns. Jag upplever någonting som liknar mig, någonting jag kan identifiera mig med. Jag ges utrymme, jag tillåts att få existera och finnas. Jag kommer sprida kunskap om förtryck, hur de upprätthålls och hur vi kan förändra de samhällsstrukturerna som är diskriminerande. Jag kommer presentera vad jag själv gör som aktivist och visa dig hur du kan förändra världen. Det var typ allt jag hade tänkt, eller som det blev för den här videon, min introvideo på YouTube. 2 andra exempel där Misericordia kan se ut som Exitium-individer är Lars Norén och Greklands finansminister Yanis Varoufakis. Jag är inte ens säker på om de har Exitium i sin konfigurering, då Lars Norén är väldigt känslig och rädd för våld. Jag är väldigt rädd för våld, jag är väldigt fysiskt feg och att jag försöker förstå. Jag har ju upplevt det som Kalle upplevt. Kan du beskriva det? Den situationen? Ja, när jag flyttade från Stockholm till Skåne och började skolan där nere så blev jag misshandlad av ett gäng skolkamrater som band fast mig vid en lyktstolpe och piskade mig med stålvajer och gjorde ganska ordentliga saker. Det var liksom för mig fullkomligt ofattbart om man kunde göra så. Och det har liksom följt med hela tiden. Det är möjligt att det i själva verket är Misericordia som är ursprunget till grova kvaliteter i utseendet. För en hel del Exitium-individer kan se mindre grova ut än Misericordia. Innan jag avslutar vill jag även nämna Andy Warhol som exempel på Misericordias dragning till sociala trender, kultur och ikoner. Misericordia kan framstå som introvert och egensinnig, och av Gratum-typerna är de mest introverta. Men de har ändå en starkare dragning och törst efter det som är kulturellt än Sapientium-typerna, som är mer obekymrade med kulturella trender. Och när Misericordia hatar trender är det just på grund av att de bryr sig om vad som är uppseendeväckande som ger dem detta starka hat. Om de verkligen vore introverta så skulle de inte bry sig. Så det var Misericordia.